14:16. Det är onsdagen den 4 november 2020. Exponering 10 ska det vara på, som ska starta nu. Ska det bli 11 nu då? Det är bara en just där, men det kanske kommer att få se. Det har gått 10 dygn, så har det klockat lite. Idag är lördagen den 6 juni 2020 i Sveriges nationaldag. Exponering 10 ska jag be. Tiden börjar, så att jag har rutinen att filmen börjar. Jag ser ut att den första filmen. Jag finns en sån där jag använder bara den här mobilen. Så det tar tid att få igång den. Nu ska jag starta på en annan ny idé. Nu kan jag starta den. Nu kan jag starta. Jag ser, där startar vi laptop då. Då får man avgång den direkt om man vill. Efter att man börjar filma. Så kan jag också ljuva också när jag startar via den här kontrollen. Men när jag ska starta via mobilen måste jag starta filmen först och sen. Och sen börja filma. Men det behöver inte göra nu längre. Sen den här tvn. Se att det är flera TV. Det gamla TV, där är ju säkert. Det gamla TV. Där är våran förra. 37 tum. Det här vi har nu 64. Det är inte så många exponeringar. Jag har fler på dem. Jaha. Vad är det här? Jaha. Det är inte min film. Ja. Ja, hej och välkomna allihopa. Petrus heter jag. Vi ska göra en liten tur med 12:an spårvagn från Alvik till Nockeby och tillbaka. Hej då.